Det är säsongstarten för Framåt natten. Thomas Tranströmer läser några av sina nya dikter och docent Staffan Bergsten samtalar med Per-Arne Axelsson. Programmet sänds också i repris nu på söndag klockan 16. Så är vi tillbaks igen med några samtal framåt natten. En av våra stora lyriker, vår mest översatte bland annat Thomas Tranströmer, kommer imorgon ut med nya dikter för levande och döda. Samtidigt, mycket påpassligt, ger Fibs lyrikklubb ut denna, den trösterika gåtan. 10 isär om Thomas Tranströmers lyrik av Staffan Bergsten, docent i litteraturvetenskap. Följaktligen finns både Staffan Bergsten och Thomas Tranströmer med i vårt första Framåt natten för ett samtal om Tranströmers poesi. Jag för levande och döda, Staffan Bergsten. Det låter som ett ord för de avsomnade. Och de närvarande. Den här diktsamlingen handlar både om levande och döda. Och de döda är med lika mycket som de levande. Säger du emot mig om jag säger att Tranströmer är en djupt religiös poet? Det beror på vad du menar. På ett sätt håller jag utan vidare med dig. Men om man säger kristen? Ja, då får vi vara försiktiga. Vad han är som privatperson, det är en sak. Men i sina dikter är han absolut inte kristen. Han undviker alla sådana ord och namn. Ordet Kristus finns inte en enda gång. Jag tror Gud finns 2 eller 3 i hans samlade diktning, det är allt. Men däremot så är Kristus omskriven. Man kan tolka det så, ja. Och att han är religiös, det är alldeles klart, tycker jag. Hur man än definierar det så är han det. Du har alltså skrivit här om Tranströmers dikt och är litteraturvetare, känd från radion sedan många år, har vi hört din röst. Kan man tala om poesi? Jo, ja, visst. Man kan tala om, ja, precis som man kan tala om tavlor och musikstycken. Man kan ju inte översätta det. Inte ersätta dikten med andra ord, men visst kan man tala om det. Man kan tala om vad man hittar i det, se samband och vädja till folk. Ser inte du detta också? Är inte det här intressant? Är inte det här fint? Men det finns alltså, du menar, vetenskapliga verktyg att förstå? Det också, som hjälper en bit på väg. Idéinnehåll, den historiska traditionen, versformer, allt sådant kan man studera objektivt vetenskapligt. Fast det räcker ju inte. Det kommer till något personligt också. Vi ska titta närmare på 2 av de nya dikterna. Först romanska bågar. Här är Thomas Tranströmer med den dikten. Romanska bågar. In i den väldiga romanska kyrkan trängdes turisterna i halvmörkret. Valv, gapande bakom valv och ingen överblick. Några ljuslågor fladdrade. En ängel utan ansikte omfamnade mig och viskade genom hela kroppen. Skäms inte för att du är människa. Var stolt. In i dig öppnar sig valv bakom valv oändligt. Du blir aldrig färdig och det är som det skall. Jag var blind av tårar och föstes ut på den solskjudande piazzan. Tillsammans med Mr. och Mrs. Jones, herr Tanaka och signora Sabatini. Och inne i dem alla
öppnade sig valv bakom valv oändligt. Jag beskriver Tranströmer enkelt och krast vad han ser in i kyrkan. Säkert en katolsk kyrka. Turisterna in i kyrkan och de fladdrande ljuslågorna. Men sen är det som att tiden stannar. Och det kommer ett förklarat ögonblick. Ja, själva miljön är viktig. Den heter ju romanska bågar. Alltså det är den äldre sortens arkitektur med rundade, tjocka, massiva stenvalv. Inte de här smala, gotiska. Som förlorar sig långt in. Det är som underjordiska gångar. Det är något nästan lite kusligt över det i början. Tills den här starka upplevelsen kommer som gör att allting vänder. Och han blev så gripen att han får tårar i ögonen och liksom bara följer med folkmassan ut på torget utanför där solen lyser. Och det här är vanligt hos Tranströmer, att det är en vardaglig beskrivning utan knepigheter och sen stannar det upp. Det är så hans dikt börjar. Både bokstavligt när de trycks på pappret med en vanlig situation och sedan plötsligt händer någonting. Och jag tror de börjar så tillkomstmässigt, alltså att han startar med en vanlig upplevelse och sedan händer det någonting inne i honom medan han skriver eller medan han går och grubblar över det här. En annan sak som man kan iaktta här är att kyrkan eller rummet, andaktsrummet och byggnaden som han är i både lockar och stöter bort honom. Ja, jag tror inte kyrkan är det viktigaste här utan först är det att mot de här valven svarar ju någonting inne i människan. Alltså han går in i sig själv. Det är också något skrämmande. Det finns något mörkt inne i människan. Och den här ljuslågan som fladdrar, det är väl som medvetandet. Vi känner att det bara förlorar sig långt bort. Men sen vänder det ju när han hör den här rösten. Då skrämmer det honom inte längre. En annan dikt i samlingen heter Inomhuset är oändligt. Och det är som om det fanns ett oändligt hus, ett oändligt rum inne i varje människa. Som om Tranströmer menade det. Och det kan ju vara skrämmande. Man vet inte vad man bär inom sig, men efter den här upplevelsen så har det tydligen vänt för honom. Man känner förtröstan och det är något man ska vara stolt över. Ska vi titta på den andra dikten som sen vi får lyssna till slut från Thomas Tranströmer. Som är en längre dikt som heter Guldstekel. Och en, tycker jag, märklig dikt. Egentligen är det ju en dikt som lovsjunger sommaren. Ja, som så många. Utav Tranströmers dikter, där kan man säga att han är en lärjunge till Harry Martinsson som är förälskad i sommaren. Sommaren är hans årstid och han lever upp. Vintern vill han gå i det och helst glömma. Vi har kopparormen, vi har lupiner, vi har guldstekel, vi har fladdermöss. Ja. Men det finns en slags nästan teologi i botten. Teologi, vill du säga det? Ja, resonemang om vad teologin kan ställa till. Det är ju samma mekanism är att det börjar med något väldigt vanligt. Han sitter på förstutrappan till något hus på landet ute i skärgården. Det står också i dikten uttryckligen att det är den 5 juli. En het dag och solen som trycker på. Och sen glider tankarna iväg. Och jag tror att det är en bestämd punkt i dikten när det glider. Han ser några valm, eller lupiner i det. Som finns, säger han, i tigandets kyrka. Den bokstavslösa fromheten. Och det går över till den kyrka där man inte tiger utan där man pratar ständigt och predikar och tror att man vet någonting om det här. Och istället för det bokstavslösa kommer då det bokstavstrogna, de som benhårt håller på en viss uppenbarad sanning och inte viker en tum ifrån den. Och via det kommer han in på nu kusligt aktuella saker om religiös fanatism och vad det kan ställa till med. Ja, och kan det är den här dogmatiska varianten av kristendom. En välskräddad ung man med ett leende som kvävde ett skri. Mm. Är den tv-predikanten han? Ja, det är en som den här bodyguardsen som håller uppe den gamle man. Som håller på att rasa ihop. Han talar ju också om felstavningen av Guds namn i sten, säger han. Och det där måste ju syfta på stentavlorna. Som Mose fick uppe på Sinai. Det är en felstavning av Guds namn. Och det, som jag förstår det, betyder det att allt det här med lagen, förbud och regler, det är en enda stor missuppfattning av Gud. Alltså hela den judiska kristna traditionen är i så mått en missuppfattning.
Och det är ju en, du säger han är teologisk, han är kristen. Det är ju en fruktansvärd kritik i så fall mot hela det här systemet. Han ger ju också del av sin psykologiska kunskap. Han är ju yrkespsykolog, ja. Thomas Tranströmer. Han beskriver bland annat den fanatiske tv-predikanten som den största tvivlaren. Ja, du menar det att det är liksom baksidan av tvivlet blir fanatismen. Den osäkra människan måste klamra sig fast vid någonting säkert utanför sig själv. Ja, det är ett sätt att inte bemästra den inre osäkerheten. Ja, ja. Va? Den slår ju över i fanatism oftast. Det här vet ju psykologin och psykologerna. Och mot det ställer ju Tranström en speciell livshållning. Kommer fram i andra dikter också. Ett ställe säger han att han, det handlar om det här med vad som kan komma efter döden. Att han håller på ett orubbligt kanske. Det vill säga han är orubblig i att icke vilja försvära sig åt någon deras hållet. Kanske är det si och kanske är det så. Den som inte orkar med det, den blir fanatiker och blir till slut bödel. Det är vad dikten också handlar om. Hur fanatikern utvecklas och blir bödel. Ett uttryck som jag tycker bra beskriver den moderna människan, det är att vara synlig till 100%. Vad jag avskyr uttrycket till 100%, säger Tranströmer. Och jag har själv sett det som boktitel på en bok. Vad då för bok? Ja, det användes i friskvården. 100%. Det var hemskt. De här människorna som går på räls. Ja. Ja, det finns väl med i det omedelbara sammanhanget i dikten så betyder 100% alltså de som försvär sig helt och hållet åt en viss lära och inte orkar med att känna något tvivel. Vad förlorar dessa människor för någonting? Ja, de förlorar möjligheter att upptäcka det okända, säger han. Att upptäcka sig själva, att gå in i de där valven som han talar om i den första dikten. Den möjligheten har de inte. Det vågar man inte, man vågar inte gå in i något okänt när man på förhand ska veta allting. Till sist, får jag be dig tolka några centrala ord i den här dikten vi ska lyssna till snart, Guldstekel. Du har Guldstekel, du har Persefone, Kopparormen, Lupinerna till exempel. Några fotnoter. Om vi tar Kopparormen, han ser en kopparorm ringla vid fötterna vid första trappan, det är utgångspunkten. Men sen associerar han till en orm i Bibeln. I första Mosebok talas det om Aaron som låter göra en orm av koppar. Och när han håller upp den så blir de som är ormbitna friska och överlever. Och det här anspelas på i Nya Testamentet. Där Kristus på korset sägs på ett ställe vara som den här kopparormen som Israels barn hade i öken. Något som frälser dem och räddar dem. Och Persefone? Det kommer från den grekiska mytologin. Hon var dotter till en fruktbarhetsgudinna som heter Demeter som rövades av underjordens gud. Och sen blev det en kompromiss mellan himmel och helvete där så att hon fick vara halva året i underjorden och halva året uppe på jorden. Och det är det han talar om, halva sitt liv är han under jorden, säger han. Det kan då ses som vintersömnen eller också depression och mörker överhuvudtaget. Medan andra halvan är han uppe i ljuset. Ja, och Lupiner var du inne på det här med öppenhet. Ja, de sträcker sig mot havet. De är också som någon sorts ljuslågor. Kort till sist. Har poesi ersatt religionen som en andlig källa? Som en väg dit skulle jag tro. Vad föredrar du, kyrka eller poesi? Poesi, absolut, därför att den är öppen. Om man med kyrka menar dogmer och bestämda läror. Den stänger, poesin öppnar när poesin är som bäst. Öppna de här valven djupt in i människan. Tack Staffan Bergsten. Och nu dikten Thomas Tranströmer läser den långa dikten Guldstekel. Guldstekel. Kopparormen, den fotlösa ödlan, rinner längs med förstutrappan. Stilla och majestätisk som en anakonda. Bara storleken skiljer. Himlen är täckt av moln, men solen pressar sig igenom. Sådan är dagen. I morse drev min kära bort de onda andarna. Som när man slår upp dörren till ett mörkt magasin i södern och ljuset väller in.
Och kackerlackorna pilar snabbt, snabbt ut i hörnen, upp för väggarna och är borta. Man både såg och inte såg någon. Så fick hennes nakenhet demonerna att fly. Som om de aldrig funnits. Men de kommer tillbaka. Med tusen händer som felkopplar nervernas gammalmodiga telefonväxel. Det är 5 juli. Lupinerna sträcker på sig som om de ville se havet. Vi är i tigandets kyrka. I den bokstavslösa fromheten. Som om de oförsonliga patriarkernas ansikten inte fanns. Och felstavningen i sten av Guds namn. Jag såg en bokstavstrogen tv-predikant som samlat in massor med pengar. Men han var svag nu och måste stödjas av en bodyguard. Som var en välskräddad ung man med ett leende stramande som en munkavle. Ett leende som kvävde ett skri. Skriet från ett barn som lämnas kvar i en säng på sjukhuset när föräldrarna går. Det gudomliga snuddar vid en människa och tänder en låga. Men viker sedan tillbaka. Varför? Lågan drar till sig skuggorna. De flyger knastrande in och förenas med lågan som stiger och svartnar. Och röken breder ut sig, svart och strypande. Till sist bara den svarta röken. Till sist bara den fromma bödeln. Den fromma bödeln lutar sig fram över torget och folkmassan som bildar en knottrig spegel där han kan se sig själv. Den största fanatiken är den största tvivlaren. Han vet det inte. Han är en pakt mellan två, där den ene ska vara synlig till 100% och den andra osynlig. Och jag avskyr uttrycket till 100%. De som inte kan vistas någon annanstans än på sin framsida, de som aldrig är tankspridda, de som aldrig öppnar fel dörr och får se en skymt av den oidentifierade, gå förbi dem. Det är 5 juli. Himlen är täckt av moln, men solen pressar sig igenom. Kopparormen rinner längs med förstutrappan, stilla och majestätisk som en anakonda. Kopparormen, som om det inte fanns ämbetsverk. Guldsteken, som om det inte fanns idoldyrkan. Lupinerna som om det inte fanns 100%. Jag känner djupet där man är både fånge och härskare, som Persefone. Ofta låg jag i det stela gräset där nere och såg jorden välva sig över mig, jordevalvet. Ofta, det var halva livet. Men idag har min blick lämnat mig. Min blindhet har gett sig av. Den mörka fladdermusen har lämnat ansiktet och saxar omkring i sommarens ljusa rymd. Programmet visar vi i repris nu på söndag eftermiddag klockan 16. Och i nästa Framåt natten, nästa torsdag, möter Per-Arne Axelsson författaren Eva Dahlbäck.